22, visa hur vänster led kan förenklas till höger led. Det här kan ni redan, men jag löser ändå. Så har vi vänster led först. Vi pratar om vänster led. 4, 25 delar. Adderar med 12, 25 delar. 25. Och det är 16, 25 delar. Och det är 4, 50 delar. Nej. Förlåt. Den där är fel. Den där är utan. Så. Är lika med. Här är vänster led. Här är höger led. Som är 4, 50 delar från början. Och redan 4, 50 delar. Lika med 4, 50 delar. Där B. Vi har vänster led som är en halv. Adderar med roten ur en halv i kvadrat. Adderar med 1. Är lika med en adderar med roten ur 5. Den här är höger led då. Allt det där dividerar med 2. Så har vi en halv. Adderar med en fjärdedel, en kvadrat, adderar med 1. Så om vi förlänger med 4, oj. Om vi förlänger det med 4, så får vi 4, förläng den. Förläng den också med 4. Jag ska bara sätta bort den här lite där. Så lägger jag där istället. Där. Så har vi en halv, adderar med 4, det blir det så här, 5 fjärdedelar. Men 5 kan vi inte ta roten ur, men fjärdedelar kan vi ta. Så femte är roten ur 5, då blir det roten ur 4 är 2. Vi har samma nämnaren, så vi har, kan addera dem här uppe. 5 dividerar med 2 som är lika hela vägen hit då. En adderar med roten